Ay, nej, Adam. Nej. Ah! En bra fråga. Är vi röd? Jag filmar in det, vet du. Yes. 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 Jag borde inte veta. Jag är en serien. Wow, det är trevligt att träffa dig i serien. Jag ska ha rått här. Fast där ute. Helt ensam. Åh. Jag hoppas inte det händer. Men de hjälper oss i så fall, de som är där framme, vet du. Okay, here we go. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out. Fuck all that shit, just let me out. What? I can't see it, Ron. I can't see it. Yes. Hold on. En bil. Hej, hej. Jag vinkade där, va? Jag kan inte se. Ja, oh, där! Där är McDonalds. Kör utan händer, bitches! Utan händer! Åh, oh, de kör också utan händer! Ja, fågel! Yeah! Jag kan inte fatta att jag har bott här. Jag fattar det, jag blir bra. Det är så jävla skithåla så det finns inte. Ja, men de bor i lägenhet bakom sådana här mycket bättre. Är det Oskars hus? Vi bryter oss in. Hörde du det? Cykelturen 2, vi sitter inte och sen cyklar. Ja, cyklar. Och vi har cyklar och jag filmar in nu och cyklar. Så, ha! Cykeltur, ja.
Jag är fortfarande jävligt pissnödig. Oskar, kan vi pissa oss där? Jag tror vi väckte oss eller någonting. Så ser vi dem bara. Vad gör ni, unga jävlar? Nej, vet du hur jag gör. Har du ringklocka? Ringklocka? Nej. Nej, just det. Ja. 'Cause I'm happy. Okej. Ja, det går ju bra. Oskar. Oskar. Jag är snälla. Svara. Hur heter det här någonstans? Jag tror att lamporna tända och det är någonstans. Så du tampar sked. Det går bra för dig. Går det bra? Går det bra, Adam? Går det bra? Bra. Kan du... Hur kunde kedjan hoppa? Bra gjort. Ta det lugnt. Och vänta, jag zoomar in. Håll dig där. Ta det lugnt. Det är inte mitt fel att kedjan hoppa. Jo, det är det ju. Hur fan är det? Fixar du ut? Nice. Då drar vi.